Ja, bloggen är kvar. De undrar att det kommer en någon sorts MIFE-arkiv här, eller vart är vi, Tobias Hedberg? Ja, det är något arkiv. Det är från, ja, du, från alla år. Men när ni, de här lokalerna vi har sett här, träffat Stefan Östling här också, är, man kan säga att ni är nere i källaren i dubbelmärkelse när ni är nere i tvåan. Eller vad ja, det, ja, är man här nere så är vi ju verkligen i källaren. Men det är lite mysigt ändå. Vi har vårat hem här. Så det, vi har roligt här nere. Ja, men det kan bli lite, man kan vända det till något positivt och ha lite spartanskt eller inte så bekvämt, ja, och så. Eller, absolut. Vi får ju göra, alltså vi är ju här. Vi gör allt möjligt. Ha roligt. Jag tänkte jag fortsätter kanske det jag slutar med Stefan. Jag har efterlyst idag i tidningen att ni har kanske bra 11 bra spelare, men ni saknar spelare nummer 12. Ja, publiken, ja. Jag vet inte vad vi har för snitt. Vi kanske har vi 240 varje match kanske. Det är väl samma 240. Hur ska man få igång en, du kommer från Degerfors som alltid haft en bra publikkultur så där, och Degerfors är mindre stad än Motala så där. Vad är Åtvidaberg och så där? De har liksom, nu är de i Allsvenskan i och för sig, men vad är hemligheten de lagen som har mycket publik? För det handlar ju inte om hur stor staden är, verkar det som. Nej, det är väl intresset. Alltså själva fotbollsintresset och alltså gå och titta på matcherna. Vad gör man i Degerfors då som produkt? Eller det har bara alltid varit så? Eller vad? Det har nog alltid varit så. Det är ju liksom bara fotboll där. Vi har ju inget annat i Degerfors. Så det är ju, här finns det ju lite mer speedway och bandy och allt sånt där. Som är lite högre upp också. Så det kanske lockar lite mer. Men det är svårt det där. Jag vet inte faktiskt vad man ska sätta finger på för att få hit mer folk. Jag är väldigt glad av de 240 som kommer varje match. Det kommer liksom. Det är trogna. Det är en trogen skara. Men det är gärna fler. Absolut. Det beror det. Ja, du har varit med ett tag. Du har varit med och både vunnit och förlorat med mig. För åkte ur ettan två gånger och vunnit tvåan en gång. Ja. Så det har varit upp och ner, så nu vinner ni igen då. Det är väl lika bra. Nej, det blir tufft. Det blir tuffare än vi tror, tror jag. Så det gäller ju liksom att vara med. Det kommer inte bli så lätt. Det är mycket krig att kämpa, tror jag. Men om vi går igenom lagdel för lagdel då, årets MIFE, målvaktssidan först, hur skulle du... Det är Götberg där, eller så Daniel Adler och Rickard Harrison som backups. Ja, nej, det är bra. Götberg har ju varit stabil. Sen har vi ju fått Adler, backup. Harrison har sett bra ut, tycker jag verkligen. Så det får han träna på oss, så det kommer bli bra. Backlinjen då, där, kan man förvänta sig där? Det är lite anfallsvapen från Robin Bornhav om man spelar högerback exempelvis. Ja, Borne tar ju ett bra skott, det vet ju alla här i laget. Men sen har vi varit stabila, tycker jag ändå. Alla som har spelat. Så det... det känns bra och tryggt. Mittfältet då, vilka spelare bygger ni spelet där kring? Eller vad kan man förvänta sig där? Ja, det är ju samma sak där. Vi har ju rullat runt och hållit på med spelare. Alla har gjort det jäkligt bra. Så vi kommer nog fortsätta på den trenden som vi har haft på träningsmatcherna. Fart och fläkt och passningsspel och sånt där. Vad är nyckeln för att spela den fartfotboll som ni har spelat? Vad är viktigast då när man ska spela den fotbollen? Nej, men det är väl passningsspelet. Få fart på det. Fart på bollen. Rörelse. Det får väl hoppas att vi kommer igång med nu. Vem blir målkung då? Jo, kan man Daniel Leiner eller Daniel Svärd eller några nya? Eller blir det en back igen? Som vann interna skytteligan i fjol. Nej, det blir svårt. Jag tror det blir jämnt i år. Jag tror det är många som kommer ligga på många mål. Jag vill inte nämna någon. Jag håller det här för mig själv. Ja, vi får se. Ja, men Lindstahl då, jag fick ett tips av Östlingen, sa att ni vinner med 2-0. Vad säger du? Det låter bra. Absolut. Är det rimligt att spela på? Ja, tycker jag. Absolut. Verkligen. 2-0, 1-0, spelar ingen roll vad vi vinner. Lycka till imorgon. Tackar. Tack så mycket. Tack. Lämna ifrån Idrottsparken.